Men plötsligt fick servitrisen syn på Nilnalle. Hon lyfte försiktigt upp honom från bordet och gick för att leta rätt på konduktören. Konduktören var långt bak i tåget när servitrisen hittade honom och förklarade att något litet barn hade glömt nallen i restaurangvagnen. Konduktören log brett och sa: "Nej men hej på dig, Nilnalle. Jaså, Karin glömde dig i restaurangvagnen." Under tiden hade mormor och Karin klivit på ett nytt tåg och snart var de framme i lilla stad. Mamma mötte dem vid stationen och hon blev så glad när hon fick se mormor och Karin komma gående på perrongen. Karin hade fortfarande inte upptäckt att hon glömt Nilnalle på tåget. När de kom hem bjöd mamma på god middag och Karin berättade allt de hade sett på tågresan. Snart var det kväll och det blev dags att gå och lägga sig. När Karin hade gjort sig i ordning för natten och lagt sig i sin säng bad hon att mamma skulle hämta Nilnalle. Mamma gick ut i hallen för att leta efter Nilnalle, men hon kunde inte hitta honom. Då gick hon in till mormor för att fråga var han var, och då berättade mormor vad som hade hänt. Sakta gick mamma tillbaka till Karins rum för att berätta om Nilnalle på tåget. Men vilken tur! Karin hade hunnit somna. Försiktigt smög mamma ut ur rummet alldeles tyst och stängde sakta dörren. Tidigt nästa morgon vaknade Karin och gick ut i köket för att äta frukost. Mamma och mormor satt redan där. Karin satte sig i kökssoffan och tog en ostsmörgås. Mamma och mormor sa inte så mycket, men det tänkte inte Karin på. Plötsligt ringde det på ytterdörren och Karin sprang och öppnade. Där utanför stod morfar och i famnen höll han, just det, Nilnalle. Karin förstod absolut ingenting, men mormor kom ut i hallen och förklarade vad som hade hänt. Mormor kramade morfar och sa att han var den snällaste i världen som tagit hand om Nilnalle. Karin kramade också om morfar och hon kramade om Nilnalle och viskade i hans öra: "Åh, förlåt mig Nilnalle, förlåt. Åh, jag tycker så mycket om dig."